Alexandra Pascalido och Ludvig Dierkander. Kom Romeo, kom du nattens dag, för du ska ligga här på nattens vingar. Det svåra med att försöka gestalta Romeo och Julia, det är att nu krävs en distanslös närhet och kärlek. Och om man ska gestalta kärleken, då måste ju vi känna den och tro på den. Så nu måste vi bli kära. Eftersom vi vill förmedla den här kärleken med oss, men ändå dansa vals, men vi kan krympa in lite. Vi ska ta fram den här förbjudna kärleken, att det här paret som älskar varandra så innerligt, men som inte får vara tillsammans. Så vackert. Ja. Ser det härligt? Ja. Mm. Jag är Julia. Och jag är Romeo. Men jag minns min första starka kärlek, min första förälskelse. Minnet av att jag kände att livet är inte värt att leva om jag inte får vara med den här människan. Den känslan bär jag med mig när vi nu ska gestalta Romeo och Julia. Alexandra och Ludvig i en vals. Kvällens sista dans med rosregn. Alexandra och Ludvig. Oj. Tjusigt hörni, vad fint det var. Blev ni kära? Ja. Det blev det. Du vet att Ludvig är gift. Livet är inte värt att leva utan Ludvig. Oj. Hur ska din fru, det var ett hot. Nej, men hon får vara med. Okay. Jag går åt en fantastisk tjej. Hon är ballerina, vi behöver henne. Men ni vet vad vi säger, det som händer i Let's Dance stannar i Let's Dance. Men så är det faktiskt. Fråga Ann till exempel. Hon vet inte. Ja. Så är det faktiskt. Nu ska vi se. Ann, förlåt. Det är du som börjar. Det är David. Ja. Förlåt, du får en present. På... Här. Jättefint. Ja, här är kast. Det är du, Ann. Vad tyckte du om den här valsen? Alexandra, du imponerar varje vecka. Du behåller det här lugnet som du har fått in. Det var lite okontrollerat i överkroppen idag. Men den kraften du har fått in i benen och fötterna, jättefint. Och Ludvig, fin koreografi. Den passar henne så bra. Härligt. Tack så mycket, säger vi till Ann. Vad säger Tony? Jag kan säga så, jag håller inte dugg med Ann angående det här överkroppskontroll. Jag tycker du hade väldigt bra kontroll. Du tog väldigt avancerad koreografi, väldigt vågade lyfter. Du började det här program, eller säsongen, som en ganska uppkäftig, sprattlig, överallt. Dansande duell och drottning. Och ikväll, det var en suverän vals. Jag tyckte det var superb. Vilken resa! Tack snälla. Tack så jättemycket, juryn. Spännande. Vi får se vad det blir för poäng. Tack så mycket. Alexandra och Ludvig, tack så mycket. Nöjd jury igen. Ja, vad säger ni? Tycker ni att Romeo och Julia ska överleva den här gången? Ja, då ringer du 099 414 08 eller smsa Alexandra till 72 400.
Du, Alexandra, det här med din resa som de var inne på, känner du själv att du har gått lite grann från botten till toppen? Ja, men jag har absolut gått från botten. Men jag vet inte riktigt hur det känns på toppen. Men jag misstänker att det är mycket bättre utsikt därifrån. Du märker inte det nu då? Nej, men jag är inte där ännu. Vi får se. Vad tror du om poängen då? Jag längtar en dag att få känna hur det känns att få stå på toppen. Men vad tror du om poängen ikväll? Jag vet inte. Jag kan inte säga om det, utan det är juryn som vet. Ja, men då tittar vi då. Ja, snälla. Dermot Clemenger. Neo. Isabel Edvardsson. 8. Ann Wilson. 8. Och Tony Irving. 9. Andra plats, Alexandra. Det är nästan på toppen. Fantastiskt. Tusen tack. Men du, det här med kärlek innan jag släpper iväg dig. Det här med kärlek, det uppstår ju ofta i Let's Dance. Ja. Har du något saftigt skvaller från bakom kulisserna? Jag har massor med skvaller, men det handlar om andra. Och det vore osolidariskt av mig att berätta om vilka som är tillsammans här. Oj, du pekar på några här bakom. Ja, så vi vilka får ta det där? Tobbe och Tina. Jag pekar det generellt. Så vi tar det sen. Vi tar det sen helt enkelt. Snacka om cliffhanger. Jag kanske kan få ur henne i ett senare program. Tack ska du ha, Alexandra. Tack snälla. Och det där var alltså kvällens sista par. Juryn har satt ihop en lista över sina favoriter och den ser ut så här. Då hittar vi nere i botten Helena och Jonathan med 19 poäng. Jessica och Christian har 20 poäng. Och så uppe i toppen då Tina och Tobias och Alexandra och Ludvig har båda 34 poäng. Och med